Allt fler människor är arbetslösa länge. Långtidsarbetslösheten är nu högre än någonsin. En person som har varit utan arbete i ett år eller mer räknas som långtidsarbetslös. Och de blir fler och fler. I januari var 179 000 personer långtidsarbetslösa. Det är drygt 25 000 fler än i januari förra året. Det visar statistik från Arbetsförmedlingen.